Det finns inte mera någon sån här guldkanter som man har talat om att vi ger barnen eller ungdomarna en guldkant i skolorna, utan ganska långt har man redan sparat bort det. Att det finns inte så mycket mer att ta av egentligen. Undervisningen uteblir, 190 dagar fylls inte, lagen följs inte. Då man förverkligar permitteringar inom skolan så går det ju till så att då en lärare är borta så sköter andra lärare den lärarens undervisningsgrupper. Och då kan det ju bli problem till exempel om slöjdläraren är borta. Att hur sköter man slöjdundervisningen? Om specialläraren är borta, hur tryggar man att eleverna får sin specialundervisning? Första gången jag var permitterad, nu handlar det om 90-talet, så kommer jag ihåg en sån här helt hysterisk dag med en massa spring mellan klassrum. Och då följer jag ju i princip inte lagen, för jag får ju inte lämna min klass. Men vad gör du när du får inte rum med alla de där barnen i ett och samma klassrum? Och om jag minns rätt, vilket jag nog tror att jag gör i det här fallet, så i värsta fall hade jag 4 klasser samtidigt. Det som det egentligen sätter kanske starkast spår på är nog den där känslan. Den där känslan av att mitt arbete uppskattas inte. Det är inte så viktigt om jag är här eller inte. Och förstås i praktiken betyder det ju att det blir barnpassning istället för undervisning. Tänker på rektorernas del så de är ju nog i en besvärlig situation att de ska planera och verkställa nedskärning av undervisningen egentligen. Och ansvaret vilar på dem att kunna planera så att eleverna har en trygg skoldag, att de får sin undervisning. Och hur får den här ekvationen att gå ihop. Så det tar jättemycket arbetstid och det är stressande för rektorerna, den här biten. Permitteringar, så en kortsiktig lösning, det räddar inte kommunens ekonomi. Har man kommit så långt att man är tvungen att permittera personalen så finns det behov nog av att göra några strukturella förändringar i kommunen. Det handlar inte bara om siffror. Och i all synnerhet inte om man pratar om barn. Jag tycker att det är allt annat än siffror. Det är kortsiktigt. Det är otroligt kortsiktigt och dumt, korkat. Det finns andra sätt att spara på. Det som var som ett slag i ansiktet var när vi just hade hört några siffror om hur mycket, det vill säga hur lite det sparades. Och sen kunde man läsa ungefär veckan efter i tidningarna om ett budgetöverskott med plusförtecken som var ungefär den där samma summan. Sådana här tidpunkter när det ska sparas in och man pratar om permitteringar, och då försöker man också förstås se till att man sparar in på både det ena och det andra. Man beställer inte läromedel och inte så mycket annat material, och man anställer inte nödvändigtvis vikarier trots att någon är borta. Och det är också sånt otroligt dumt och kortsiktigt, och sen är det hemskt lätt att man blir kvar i den där svackan. Att nu har vi klarat oss utan läroböcker i ett par år, så nu fortsätter vi med det här. Guldkanterna är nog få. Och på något sätt det att diskutera om man ska dela ut 1 blyertspenna eller 2 blyertspennor per år känns säkert i en och annan värld som en otrolig, löjlig fråga. Men det är faktiskt realitet hos oss.